I ett debattinlägg i Expressen kräver Centerpartiets Europaparlamentariker Fredrik Federley hårdare tag mot Kinas djurmarknader. Nu måste EU prata klarspråk. Det här är en ekonomisk katastrof, det är en hälsomässig katastrof, det är en mänsklig katastrof för oss som vi betalar till stor del på grund av att Kina har återöppnat dessa marknader. Efter coronautbrottet förbjöds djurmarknader, men nu öppnar de igen. Viruset som sprids över världen tros ha startat på en sån marknad i Wuhan. Björn Olsson är en av dem som kraftigt gått ut och kritiserat att dessa marknader ska finnas kvar. Det är en sak om man bara hanterar tamdjur, alltså boskapsdjur på något sätt, eller köttproducerande djur. Men blandar man in vilda djur igen, då är man ute på en farlig väg. För det finns många fler virus där ute faktiskt. Och det här är inte den sista stora pandemin vi kommer att se. Djurmarknaderna är en stark tradition i Kina. Men det rättfärdigar inte deras existens enligt Fredrik Federley. Sånt har sagt som barnaga och andra dumheter också, det har vi slutat med. Och det kan de också göra.